Att stiga upp på morgonen, planera sin resväg till jobbet för att komma i tid, strukturera upp arbetsdagen och fundera på vad du ska ha för mat på kvällen är för de flesta av oss vardagliga och rutinmässiga handlingar. Inom psykologin är det här delar av våra kognitiva beteenden. Förmågan att vara uppmärksam, hålla saker i huvudet, ta beslut, planera och se till att det vi planerat blir utfört. Men sen finns det de som inte klarar av det här och inte får vardagen att fungera. Och det är de här personerna, hjärnforskaren Marie Carlén, intresserad av. Det finns vissa psykiska sjukdomar som karaktäriseras av avvikelser i kognition. Till exempel schizofreni, autism och ADHD. Och det finns fortfarande väldigt få och effektiva behandlingsmetoder. Och det här tyder på att vi måste lära oss mer om hjärnan. Vi måste förstå hjärnan. Vår hjärna måste ständigt sålla bland alla intryck den utsätts för. Besluta sig för vad som är relevant och sen agera. Men exakt hur hjärnan omvandlar intrycken till målmedvetna och meningsfulla handlingar, det vet vi inte. Marie vill, bland våra upp till 100 miljarder nervceller, identifiera de celler och områden i hjärnan som är centrala för kognition för att kunna hjälpa dem som lider av kognitiva nedsättningar. De få timmar Marie får över ägnar hon gärna åt boxning. Och det är en sport som personifierar henne. Slitstark, envis och målinriktad. Och även om det känns som om det Marie gör i boxningsringen är helt skilt från det arbete hon utför inom forskningen, så finns det ändå en länk däremellan. Ja, så i boxningen så använder jag många av mina kognitiva förmågor helt utan att tänka på det egentligen. Och det är mycket av det här som jag studerar i labbet. Bland annat uppmärksamhet, inlärning och beslutsfattande. Och det är här på Karolinska institutet Marie har sitt labb. Här har vi köket. Och här sitter vi och skivar hjärnorna. Det här är optiska fibrer som vi använder för att utföra optgenetiken. Så den här fibren kopplas i ena änden till en laser och i andra änden den går helt enkelt in i hjärnan. Och beroende på vad experiment man ska göra så kan man använda en fiber då av en specifik dimension. Så de har olika diameter beroende på hur stor hjärnområde du vill belysa helt enkelt. Det är med hjälp av laserstrålar Marie studerar olika nervcellers funktioner. En metod som kallas optogenetik, där laserljus används för att slå av och på utvalda nervceller i hjärnan på djur som utför kognitiva beteenden. Optogenetiken gör det möjligt att se direkta effekter på beteenden. Optogenetiken är ju en teknologi som låter oss utföra direkt bevisförande experiment om hur celler och delar av hjärnan är involverade i specifika beteenden. Det har inte funnits någon teknologi som har gett oss den möjligheten att verkligen svara ja eller nej på frågor tidigare. För nu ska vi manipulera de här cellerna som vi tror är viktiga för uppmärksamhet. Det är på möss och råttor studierna utförs, och deras och våras hjärnor i stort är uppbyggda på samma sätt. Och resultaten därför är relevanta för förståelsen av den mänskliga hjärnan. I de celler Marie vill studera för hon in två olika typer av ljuskänsliga proteiner som reagerar på olika våglängder av ljus. Med hjälp av en blå laser kan hon aktivera den ena typen av protein, vilket får nervcellerna att avge en impuls som aktiverar andra nervceller. Det andra ljuskänsliga proteinet svarar på gul laser, men hämmar istället nervcellens impulser. På så sätt kan grupper av nervceller och delar av hjärnan slås av och på. I ett experiment som undersöker vilka nervceller som är nödvändiga för att vi ska kunna vara uppmärksamma får mössen belöning om de lyckas markera i vilket hål en lampa tänds. Och om Maries teorier stämmer att de celler de undersöker har med uppmärksamhet att göra,
så kommer djurets uppmärksamhet att försämras om nervcellen aktiveras med en gul laser. Och deras uppmärksamhet förbättras när cellerna aktiveras med en blå laserstråle. I labbet analyserar de sedan resultaten och mössens hjärnor undersöks. Här så har vi mikroskop som vi sen då, när vi har skivat och monterat hjärnan, så fotograferas den och går igenom för att se att allt ser rätt ut och att vi har studerat och manipulerat rätt celler helt enkelt. Så det vet man inte förrän hjärnan har hamnat här och allting är helt avslutat. Marie jobbar vidare mot sitt mål att kunna kartlägga de nervceller som är nödvändiga för våra kognitiva processer. Men det är långsiktiga målet och tar det längre. Marie hoppas att kunskapen de bidrar till ska kunna leda till nya och förbättrade behandlingsmetoder för sjukdomar med avvikande kognition. Om våra teorier är korrekta så vill vi undersöka om de cellerna är involverade i psykiska sjukdomar. För att ta reda på om det är möjligt att utveckla läkemedel som går specifikt på just de här cellerna.